En sak jag aldrig går utan när jag är ute på kusten är stripping guards. Det må vara fjantigt, men jag hatar att få små märken på mina fingrar. Neopren eller tyg, det kvittar. Håller relativt länge. TMKs brukar hålla kanske en säsong om man inte tappar bort dem, vilket är väldigt lätt att göra. Så jag brukar alltid köpa på mig några påsar innan säsongen drar igång. Så första tipset är stripping guards. Glasögon är ju också en väldigt bra grej att ha med sig. Dels om man är rädd för att få flugan i facet. Då kanske man ska vara lite försiktigare när man kastar i och för sig. Men dock så funkar det alldeles utmärkt som skydd. Sen är det också väldigt käckt att ha just solglasögon som är polariserande för att ta bort ytreflektioner och för att kunna se ner i vattnet lite lättare. Det finns lite olika varianter. Dels de här från Sunreed med läsruta i nederkant om man har lite svårt med att få till knutarna och det blir lite suddigt så funkar de alldeles utmärkt. Sen har vi schyssta glasögon från Guideline. Lite olika varianter. Där igen med lite ljusbrunt bärnstensfärgat glas. Det är väl min favorit på linsen. Funkar bra när det är soligt, funkar bra när det är lite mulet också. Och sen har vi Costa glasögon. Lite dyrare, jävligt fin kvalitet. Finns med både plastglas och riktigt glas. De med riktigt glas har en livstidsgaranti mot repor. Det har inte plastvarianten. Så glasögon som är polariserande, mycket bra. Glöm nu inte att vårsolen är fruktansvärt stark. Så för att slippa bränna sig i nacken så glöm inte att smörja in er. Skitfiske på er. Ses där ute. Handla dina prylar på LG Sportfiske. Du hittar allt på www.lg.se.